två danser den här veckan. Hur har det gått? Det har gått bra ändå. Alltså, det sjuka är att vi ligger bättre till, tror jag, den här veckan. Eller? Nu ser du ut på mig som att du inte håller med. Du som du bara... Låter det tro det. Nej, men jag känner mig i alla fall. Nej, verkligen. Vi är ganska... Vi är ändå framkant för att vara du och jag den här veckan. Ja, det tycker jag. Ja. Jag tycker det har gått bra. Mm. Diskon är ju sjukt rolig också. Mm. Den känns ju lite... Så här larvig. Den är inte, man tar inte den på lika stort allvar, känner jag. Nej. Det kanske jag borde göra. Man får ju poäng på den också. Och det kan ju kasta om allting. Så man ska ju ta det på lika stort allvar. Men det är ju mycket, mycket mer rolig och spexigare dans. Ja. Så den är ju lekfull och så här. Ja. Det är bara att köra. Där är inte så mycket så här. Ja, du satte ner tån före klacken. Mm. Sånt som behöver nötas in. Utan där är det ju mer att man måste ha bra energi och output typ. Och komma ihåg sina steg. Okej, och två danser. Den andra, det är en film... Yep. Dans. Vilken film? The Greatest Showman. Oh, vad blir det för dans i den då? Slow Fox till den här låten Rewrite the Stars. Mm. Med Zac Efron och Zendaya. Så vi har ett rep som vi ska svinga oss i. Du ska så här snurras in i ett rep. Jag ska slänga mig som så här riktigt Tarzan-hopp. Så det blir, det här är roligaste dansen i ska. Precis, jag tror inte att det beror på Slow Foxen. Nej. Det här är den roligaste dansen. Jag tror det beror på repet. Nej, det är repet. Men det är kul att vi har fått ett rep, för det har vi inte haft tidigare i Let's Dance, för det första. Nej. Så det är första gången hon har ett rep. Mm. Det... Varför har man inte haft det tidigare? Nej, men jag vet i alla fall att de fick nej på det förra året. Så det är lite kul ändå att vi... De kanske har en bättre rigg i år. Alltså att de har, vet inte, tänkt om. Ja, det måste hänga Så det är jättekul tycker jag. Det är kul. Men det låter som att det finns någon typ av risk när man inte får ha ett rep egentligen. Man får ju ha det, egentligen. Alltså, nu får vi ju ha det. Men det, jag tror det handlar om hur de har satt det i taket, liksom. Ja. Hur det sitter fast och sådär. Och sen ska Robin sjunga. Just det, ja. Så du kommer inleda allting med att sjunga Zac Efrons inledning. Ja. Gud, vad ni två pratar som att ni så här är lite luriga. Nej. Nej, jag tror vi bara, vi tycker det är så kul att prata om det här numret. Så jag men vad det är kul att sjunga. Det är liksom, du ska sjunga och dansa två danser den här veckan. Det känns som det är mycket att tänka på. Mm. Det... Och klaktot och klaktot. Slowfoxen är svår också. Men det känns som vi har tränat typ mycket redan den här veckan. Långa dagar. Ja. Mm. Så att jag känner mig ganska... Det kommer gå bra typ. Och så är det halvvägs. Det känns som att... nu, hur mår man nu liksom? Jag mår skitbra. Jag trodde aldrig jag skulle vara med ens så här långt i tävlingen. Nej, inte från början. Så nu varje vecka bara... Så här, happy mode hela tiden. Men man är ju glad för att vara kvar varje vecka. Ja. Vi trodde vi skulle åka kanske i fredags. Mm-hmm. Just för att vi hamnade tredje sist. Och så är det ju lite lurigt när man hamnar i mitten. Och folk kanske tror att man har mycket röster. Och så glömmer folk att rösta. Och så är det, kan ju bli riktiga skrällar liksom. Mm. Så vi var väldigt glada när vi gick vidare. Ja, verkligen. Och juryn, de har ju varit lite hip som happ det här året. Hur tycker ni att de har varit mot er? Är ni liksom nöjda med deras feedback? Jag hade velat ha högre poäng. Det är jag nog inte ensam om kanske. Nej. Det här gänget. Men jag vet inte, de tycker väl som de tycker. Jag försöker bara bli bättre och bättre varje vecka. Mm. Och vi har ju ändå fått högre och högre poäng varje vecka, va? Mm. Vi har inte fått sämre än veckan innan någon gång, va? Eller? Nej, jag tror inte det faktiskt. Så det är på en god väg. Mm. Ja. En bra, vad heter det, kurva. Mm. Men det är det med att man inte vet hur många röster man får från tv-tittarna. Nej. Så man vill ju få höga poäng så att man känner sig mer safe. Liksom. Mm. Och juryn kan hjälpa till lite då. Som du säger, det är alltid mitten som är lite vanskligt. Mm. Ja, men det är svårt där att veta liksom, om man är kvar eller inte. Den här veckan siktar jag på att vi ska vara topp 3 i jurypoängen. Ja, hoppas det. Det är mitt mål. Mm. Hur ska ni göra för att skärma dem? Dansa. Sjunga, svinga i rep och dansa två danser. Yeah. Det känns som jag har försökt få med så mycket som möjligt. Det kan bara gå bra. Ja. Har du missat? Nej. Nej, jag tror inte det. Nej. Är ni friska? Ja, helt okej. Okay. Mm. Jag är fortfarande lite förkyld. Ja, du låter lite förkyld. Var det förra veckan eller? Ja, jag blev förkyld förra fredagen. Mm. Jag vet inte. Jag vet inte om det är förkyld eller förkyld. Har jag drömt att du har skadat? Ja, vänta, vi börjar med det här. Jag säger det, Sigrid. Nej. Nej, men du har ju både så här ryggskott och ont i knät. Ja, men det klagar han inte på. Däremot när han blev förkyld, det blev en riktig man cold på den. Ja, men det gör ju ondare. Jag har ont i halsen. Ja, men det gör ju ondare än ryggen och knät. Liksom, vad ska jag säga? Du dansar, du kör fyra lyft med ryggskott och säger, det går bra, jag tar en öl.
Men när du kommer till att du är förkyld och hade typ så här, vänta. Ja, men jag tror inte du förstår ont i 38 grader i feber. Du bara, jag har så ont och jag känner mig sjuk. Ja, nej, men det var väldigt, väldigt kul. Det är kul med mancoms, förlåt. Men du hade en riktig sån. Ja, jag hade en sån. Ja. Jag står för det. Ja. Nu blir jag lite irriterad där. Jag gillar den sidan. Ja. Ja. Men då visst hade du, det var någonting med ryggen. Ja, men det var inte fullt ryggskott liksom. Jag hade jäkligt ont i ryggen i fredags. Mm. Men nu känns det mycket, mycket bättre. Det är bra. Det är tur. Han håller lite till. Ja, några veckor till får man hålla. Ja. Men du mår, du behöver inte liksom, jag vet inte vad ryggskott är riktigt, men man behöver inte äta. Nej, okej. Okay. Nej, hittar på jag. Krampar väl i musklerna, ja, tror jag. Ryggen blir de, jag har haft riktigt ryggskott en gång, men då kunde jag inte ens gå ur sängen liksom. Mm. Så att det här är inte ryggskott, uppenbarligen. Mm. Men du har behövt vara där inne lite, typ. Men de knäcker till ryggen så känns det mycket bättre direkt. Men du har inte behövt vara sån läkare? Nej.